Medan Jens pillar lite med sin dator här så kan jag berätta att Jens Häggström är härifrån SLU och han ska idag prata om djur i komparativa studier. God morgon allihopa. Trevligt att se många kända ansikten och en del nya också. Jag är, som Malin sa här, en hund- och kattdoktor härifrån SLU. Jag ska prata lite grann om att använda djur i komparativa studier. Och jag jobbar i princip uteslutande med sällskapsdjur, så det här kommer att vara begränsat till det. Tack så mycket för att bjuda in mig också. Det måste man säga. Det måste. Okej, när det gäller då husdjur då vid SLU så var det för några år sedan, ja nu börjar det bli kanske 6-7 år sedan, när ett gäng kloka personer på KSLA satte sig ner och tänkte efter hur ska verksamheten när det gäller husdjur se ut vid SLU? Och de delade upp det i tre sfärer, en som handlade om produktion, en som handlade om miljö och en som handlade om rekreation. Ja, som jag sa, jag är ju en hund- och kattdoktor, så det känns ju lite grann, jag har inte så mycket i produktionen att göra och jag har inte så mycket, kanske så mycket i miljön att göra heller. Rekreation, ja, som du kommer att höra sen om mitt anförande här så tycker jag att det finns bra mycket mer att hämta när det gäller studier på hundar och katter än bara rekreation. Det är precis som vi hörde av den tidigare talaren, jag tror att det är ett oundvikligt faktum att hundar och katter fyller en viktig roll i våra liv. Det fyller en väldigt, väldigt viktig social funktion hos alla möjliga olika typer av människor. Jag tror att det är väldigt oomtvistat. Och visst, jag tycker att det är jätteviktigt att vi ska göra sådana studier. Och jag anser också att eftersom att jag är hund- och kattdoktor att vi ska utföra studier som är menade för att studera olika behandlingseffekter just på de djurslagen vi tittar på. Det vill säga studier som är designade för att titta på specifika frågeställningar som bara rör hundar och katter och kanske inte så mycket hos människor. Men det finns mycket, mycket mer att hämta. Exempelvis till exempel på studier då, som vi kan göra som är mer anpassade för att titta på specifika effekter hos ett djurslag kan vara till exempel kliniska prövningar som vi utför på hundar och katter för att studera effekter av olika typer av behandlingar. Det här är ett exempel från en studie som vi gjorde i början av 2000-talet som publicerades 2008 där vi tittade på överlevnaden och livskvaliteten av två olika behandlingar hos hundar som hade en ganska kraftig eller hade kraftig kronisk hjärtklaststenation som jag kommer att prata mer om sen. Den här studien visade klart och tydligt att en substans som gavs utöver annan hjärtsviktsbehandling förlängde livet på de här hundarna med bibehållen livskvalitet. Ungefär fördubblad livslängden på hundarna. Ja, det här kanske inte är så intressant för människor eftersom det här preparatet Pimobendan är bara godkänt för användning av japaner. Inga andra, ingen annanstans, bara i Japan. Men det används hos hundar över hela världen. Så det här var en banbrytande grej när den kom. Det som har varit en större intresse när det gäller komparativa studier är just att titta på olika egenskaper. För att om man tittar på hundar till exempel så är det inte märkligt att vi har alla hundar som finns på jordklotet, vilket är bra många miljoner. De är besläktade med vargen, till och med kavaljererna. Jag kan inte tänka mig en varelse som känns längre ifrån en varg än en kavaljer. Dessutom så är de flesta av de här normala vargbeteendena borta hos de här små trevliga gynnarna. Så man undrar ju då, vad är det som har gjort det? Det är så att om man nu tittar på evolutionen och tittar på hur raserna bildades en gång för länge, länge sedan. Så är det så att alla, som jag sa, alla hundar oavsett ras från Chihuahua till Grand Anno härstammar från vargen. Och det var inte många vargar som ändrade beteenden så att istället för att undvika oss istället fann en gynnsam effekt av att istället för att undvika oss vara nära oss.
ett fåtal vargar. Det skedde för ungefär 30 000 år sedan. Sen för 200 år sedan, med 100-200 år sedan, så blev det modernt att skapa olika raser. Och hur gör man då en ras? Jo, man tar ett antal individer som har en egenskap som man vill premiera, och sen så ägnar man sig åt häftig inavel. Det är vad man gör för att förstärka de här dragen. Och det gör då att det här inom en och samma ras så är individerna väldigt närbesläktade med varandra, och det gör öppna möjligheter som vi kan använda i komparativa studier. Inte så konstigt heller, om man tittar hur de olika raserna aggregerar ihop, hur pass genetiskt närbesläktade de är med varandra. Så det här är genetiken. Om ni har några specifika frågor om det så får ni fråga Göran Andersson som sitter där borta. Men för mig som kliniker så är det här väldigt intressant att se, eftersom att de gruppar ihop sig i olika rasgrupper. Så ni kan se att de olika spanielerna, de befinner sig här, de är ganska närbesläktade, och andra rasgrupper på andra ställen. Och det här, för mig som kliniker, så blir det lättare att förstå varför vissa sjukdomar förekommer hos vissa rastyper, hos vissa raser. Och det öppnar som sagt var nya möjligheter, eftersom att 90%, jag vet inte, kanske 95% av all medicinsk forskning utförs på inavlade möss och råttor, som är ganska så långt ifrån oss människor, även om det finns böcker som heter Mice and Men och så vidare. Så att hundstudier på hundar och katter kan kanske vara ett komplement. Jag anser att det är ett komplement till gnagarstudier. Så vad finns det för olika fördelar då att studera sjukdomar hos hundar och katter då? Jo, för det första så är det så att om man jobbar som kliniker så märker man ganska snart att det är väldigt tydligt hur olika sjukdomar förekommer olika i olika raser. Ta till exempel bencancer, som är en ovanlig sjukdom hos människor. Bencancer är en väldigt vanlig sjukdom hos irländska varghundar. Hur kan det komma sig? Ta klaffsjukdom, till exempel hjärtklaffsjukdom, något som jag har jobbat med i hela mitt forskningskarriär. Varför är det så vanligt hos till exempel kavaljer och småhundar? Varför det? Det finns en anledning. Och det kan man då göra man kan göra studier för att titta på förhållandevis närbesläktande individer för att hitta vad är det som gör dem så disponerade. Dessutom så lever de här individerna i samma miljö som oss människor. De allra flesta har hundar inomhus. I vår familj så har vi till och med åtminstone en liten hund i sängen, och det är många andra som har det också. Så de lever i samma omgivning. De exponeras för samma omgivningsfaktorer som vi människor gör, och i vissa fall äter förhållandevis samma typ av mat. Det är förhållandevis korta generationsintervall. Ska man göra genetiska studier på människor så får man vänta länge. Man får vänta kortare tid om man gör genetiska studier på hundar. Och sen har vi då livsstil. Jag har fortfarande inte träffat en hund eller katt som har problem med sprit eller tobak, men det finns många människor som har det. Så de har en renare livsstil, vilket gör allting renare. Och sist men inte minst, det här kan vara någonting som kan hjälpa till att reducera antalet försöksdjur. Eller i min värld, så vad jag menar med här, det är laboratoriedjur då. Råttor, möss och kaniner kanske. När det gäller genetiken då, så är det ju så att det har gjorts ganska mycket genetiska studier, och man har kunnat identifiera ganska många olika mutationer som ger upphov till vissa sjukdomar i olika raser. Det finns långa, långa listor på det här, och det var ett arbete som tidigare var väldigt, väldigt svårt att utföra, eftersom man måste leta igenom 2,4 miljarder baspar för att hitta vad som är fel i DNA-strängen. Det tar tid. Det finns exempel på banbrytande sjukdomar där man då har börjat att hitta en mutation hos en hundfamilj, och sen har man kunnat gå vidare och kunna isolera eller identifiera samma mutation hos människor. Och ett exempel på den är narkolepsi, som är en sjukdom då som gör att man somnar ofrivilligt. Det hittade man hos en familj dobermannhundar. Och man kunde senare gå vidare och påvisa exakt samma mutation förekom hos olika familjer. Nu sa jag att jag är en hund- och kattdoktor, så ni som inte är veterinär då kan ju undra då, hur diagnostiserar man narkolepsi på en hund? Och det är lätt. Vad man gör är att man gör köttbulletricket. Att man lägger ut köttbullar längs en linje så här, med ungefär en halv meter mellan köttbullarna. Och sen har man hunden i ena änden, och så släpper man hunden, och den kommer att vara så ivrig, så har hunden narkolepsi, då kommer den att somnat innan den når sista köttbullen.
Enkelt test. Men det har öppnats nya möjligheter. Och det nya är ju då att hundens genom är beskrivet i princip i 100%. Och det här var en stor sak eftersom att man kan använda den informationen tillsammans med en ny typ av molekylärgenetisk metodik som går ut på att man har små genmarkörer utspridda i arvsmassan. Och de kan fungera som små bojar kan man säga, eller små fyrar som kan tala om att när man gör de här testningarna att kan signalera, titta här är jag är associerad med förekomst av sjukdom. Och så kan man snäva in på ett mycket, mycket mindre område i DNA-strängen och på så sätt kunna hitta vad som är fel. Det där kallar genetikerna för Genome-Wide Association Study. Och i dagens läge så finns det då såna här små mikrochip. Ni får fråga Göran exakt hur det där fungerar, men det är små mikrochip talar om för mig. Och det chipet som finns för hund nu innehåller 170 000 såna här små snippmarkörer som är utsådd på hela arvsmassan hos hunden då. Människan tror jag man är uppe i ett chip som motsvarar 500 000 genmarkörer. Men på grund av att vi människor är så pass olika varandra genetiskt sett så krävs det en vansinnigt många flera människor för att göra motsvarande studier hos oss. Jag var lyssnade på ett seminarium som en man gjorde här, eller en forskargrupp här gjorde. De hade ju studiepopulationer på 100 000 människor. Jag menar, vi kan ju bara drömma om dem. Men vi kommer undan med betydligt färre antal. Där är ett exempel på en sån här GWAS-studie då, där ni har varje snipp utsådd då på varje kromosom som är färgad med olika färger. Så det här är då 150 000 prickar i det här. Det är lite svårt att urskilja varje. Men det viktiga är att här ser ni att ett antal av prickar sticker iväg lite grann upp här. På y-axeln så har ni negativa logaritmen utav p-värdet. Och det här innebär någonstans att runt de här markörerna så har man någonting som är associerat med den egenskap man testar för. Det är ett förutsättningslöst sätt att skanna igenom hela arvsmassan. Och med hjälp av sån metodik så har man i dagsläget kunnat identifiera några intressanta sjukdomar. En är då till exempel då hos Ridgeback som Nicolette Salmon Hilbert kunde visa att en duplikation av en viss gen leder till att de här Ridgebackarna har sin ridge. De hundar som inte har den här ridgen, de har inte den här dupliceringen. Så att det skulle vara då enkelt att bli av med de sjukdomar som är associerade med det här, det vill säga dermoidcysta. Och det är ju bara att avla på hundar som inte har en ridge. Men är det då en ridgeback? Nej, det är det inte. Den lite nyare fynd var hos Sharpei där man kunde visa att en duplicering av genen HAS, det är ett enzym som syntetiserar hyaluronsyra, var multiplicerad och det leder då till de här hudvecken och den här kraftiga underhuden då som de här hundarna har och något som heter episodic fever. Det här är ju då exempel på sjukdomar. Det går även att titta, det här är ett ännu nyare studie som kom ut bara för en vecka sedan där man har tittat på flera olika hundraser med den här metodiken och man kunna hitta områden då som är associerade till exempel med curly tail, till exempel med att man har sluttande öron och så vidare, socialiseringstendens. Så liksom möjligheterna är enorma här. Och för mig då som är hund- och kattdoktor, jag vill ju helst att man ska gå vidare på sjukdomarna för det är det vi träffar i kliniken. Och i dagsläget så pågår det nu då studier där man tittar bland annat på diabetes, vilka då genetiska faktorer som påverkar att man utvecklar diabetes om man är hund. Cancer pågår, jag kommer prata mer om LUPA-projektet alldeles strax. Några olika hjärtsjukdomar, ledsjukdomar och så vidare, det vill säga mera komplexa sjukdomar. EU, de förstod värdet av det här och för några år sedan så beviljade de en ansökning som gick och ett projekt som går under akronymen LUPA. Hela namnet var Unraveling the Molecular Basis of Common Complex Human Disorders Using the Dog as a Model. Och det här är ju då, jag menar det finns ju en anledning, EU skulle inte satsa 12 miljoner euro över 4 år för att vi ska skapa gentester åt hund- och kattuppfödare. Utan det här handlar om, precis som jag pratade tidigare om, att kunna identifiera gener hos de här olika hundraserna och sen föra vidare över på människan. Flera olika projekt ingick i det här. I det här projektet så ingår ju då olika work packages, cancer var ett.
mammartumörer, malignt melanom, hemangiosarkom som är en kärltumör. Kardiologi, där jag har varit aktiv, och här i Uppsala har vi varit aktiva. Det är en sjukdom som heter dilaterad kardiomyopati som är en hjärtmuskelsjukdom. Vi har kronisk hjärtklaftdegeneration, och sen så har det varit ett gigantiskt blodtrycksprojekt där vi har tittat på normala hundar och olika faktorer som påverkar blodtrycket hos dem. Och det är då min kollega Katja Höglund som har hållit i det protokollet, och det gjorde hon väldigt, väldigt bra. Olika immunologiska studier, atopisk dermatit som är en allergi, diabetes, tyroidit som är då inflammation i sköldkörteln, och leishmaniasis, där har vi då givetvis inte varit inblandade eftersom leishmaniasis inte förekommer i Sverige. Olika neurologiska tillstånd, och sen så finns det något som kallas för monogenic disease då, och det är väldigt specifika sjukdomar då som har varit inne. Uppsala har ju då varit väldigt, väldigt aktiv i det här LUPA-projektet, och det finns en anledning. Jag ska slå ett slag för Uppsala, även om många av er är Uppsala-bor, så kan ni i alla fall kanske frälsa någon som inte är från Uppsala. Jag tycker att Uppsala har varit väldigt, väldigt bra i de här projekten och är väldigt lämpad för såna här saker. Därför att vi har både då världsledande molekylärgenetiker som förekommer både på SLU och på Uppsala universitet. Vi har SLU-fakulteten som är här, där många av er som sitter i publiken arbetar. Och inom vissa områden så har vi också världsledande specialister då, som veterinärspecialister, och det hjälper också till. Så jag tror att vi har en unik situation att kunna jobba med den här typen av projekt även i framtiden. Nu är jag inte, jag är hund- och kattdoktor, men jag håller mest på med hjärtsjukdomar. Och jag kommer bara prata lite grann om de sjukdomarna, och sen så tänkte jag avrunda med katterna, för de får vi inte glömma. I princip så i det här EU-projektet så var det två olika grenar i det här hjärtkardiodelen. Det ena var den här hjärtmuskelsjukdomen som drabbar framförallt stora hundraser som Grandanna, Newfoundland, Boxer och sådana raser. Den andra sjukdomen är en sjukdom som drabbar framförallt äldre småhundar, typ Cavalier King Charles, Papillon, Chihuahua, sådana små hundraser. Den här hjärtmuskelsjukdomen då, den leder då till att hjärtat blir stort och slappt. Här är två ultraljudsbilder. Nu får ni tänka att ni snittar hjärtat i längsaxel. Så ni har vänster kammare uppe till vänster i bilden. Segelklaffen som rör sig fram och tillbaka, och vänster förmak till höger. Så det här är en normal hund. Det är min hund, Cleo. Hon är jättenormal i hjärtat, vilket jag är glad för. Det här är en hund som tyvärr har utvecklat den här hjärtmuskelsjukdomen, där man kan se att hjärtat är stort, spänt och drar inte ihop sig. En ganska hemsk sjukdom som även förekommer hos människor i olika familjer. Den var med, och vad vi studerade i de raserna som inkluderades i LUPA-projektet var då Boxer, Newfoundland, Grandanna, irländsk varghund och en till. Dobermann. Och de preliminära resultaten är bara publicerade för Dobermann, där man hittar associationer. Vi har intressanta fynd även på de andra hundraserna också, så det här är något som kommer att komma ut i framtiden. Den andra sjukdomen då, som drabbade små till medelstora äldre hundar, det är att hjärtklaffen blir för tjockade, de blir förslitna och de börjar läcka. Det är därför det kallas för kronisk hjärtklaftdegeneration. Drabbar även människor. Kallas för mitraliskt prolapssyndromet då. Ni kan se hur det läcker här. Det kan man illustrera då med den här färgdopplen som det kallas för. Man kan se ett bakåtflöde. Och det här är en typisk kronisk sjukdom. Mycket långsammare förlopp än den här hjärtmuskelsjukdomen. Ofta så utvecklar hundarna väldigt mild sjukdom, så dröjer det flera år innan de går in i mera grava stadier. Men det är den vanligaste sjukdomen som vi ser hos hundar och katter när det gäller hjärtsjukdomar. Hos människor så vet man att det här är ett närbesläktat syndrom som kallas för mitraliskt prolapssyndromet. Det ser lite grann annorlunda ut på grund av att klaffen blir inte så tjock som det blir på hundarna, utan den bullar mera upp i förmaken. Ni kan se att det här är ett exempel från en obduktion eller ett preparat från en människa. Ni kan se att seglarna bullar upp så här. Det här är den här stora segelklaffen på vänster sidan. Och man har kunnat beskriva tre olika locus tre områden i arvsmassan har varit associerade med förekomst av sjukdom.
Det är bara det att det är beskrivet som autosomalt dominant anlag, vilket innebär att det är en icke-könskromosom. Och har man anlag så uttrycker man alltid sjukdomen, fast i varierande grad. Och det stämmer inte överens med vad jag sett hos hundarna, där det har varit en tydlig polygen nedärvning, där hannarna utvecklar sjukdom i en yngre ålder än vad tikarna gör. Alldeles nyligen så kunde vi publicera resultaten ifrån där vi tittade efter olika genfaktorer, hur det påverkar då debutåldern för den här sjukdomen hos Cavalier Kinshaw Spaniel. Det här kom ut bara för några veckor sedan. Och glädjande så hittade vi associationer då på kromosom nummer 13 och kromosom nummer 14. Och de där studierna har då fortsatt, och det finns en väldigt intressant kandidatgen, det vill säga en gen då som sitter i det här området då, som då verkar påverka debutåldern när de utvecklar sjukdomen. Och det här är ju någonting som vi har väntat på väldigt, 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 väldigt länge, att kunna hitta någonting som kan förklara den här väldigt, väldigt vanliga sjukdomen. Okej, katter får vi inte glömma bort. Katter är inte små hundar. Katter är katter och extremt intressanta små varelser. Katter drabbas i min värld av något som kallas för hypertrofisk kardiomyopati, och det är en hjärtmuskelsjukdom då som leder till att hjärtat blir förtjockat, det blir stelt, det kan inte dra ihop sig riktigt som det ska. Där uppe har ni en längsaxelbild av ett normalt katthjärta, och det här är en längsaxelbild av en katt som har utvecklat hjärtsvikt på grund av att den har den här hjärtmuskelsjukdomen. Förtjockad hjärtmuskelsjukdom lyder namnet om man översätter det till svenska. Väldigt, väldigt vanlig sjukdom hos katt. Vi har börjat med att göra familjestudier. Det screenas för den här sjukdomen i massor med olika kattraser. Ett screeningprogram som startades här i Sverige. Och vi har gått igenom ett antal kattfamiljer. Det är inte så lätt när man är kliniker och det dyker upp de här uppfödarna, för de börjar prata om kusiner och halvkusiner och man fattar ingenting. Så det slutar med att jag brukar ge uppfödaren en penna och säga, kan du rita ett familjeträd istället, för att annars förstår man ingenting. Det här är ett exempel då på en brittisk korthårfamilj. De svarta kvadraterna eller cirklarna motsvarar då de sjuka individerna. Den här familjen är provtagen och genomgången. Vi gjorde en ännu större familjestudie hos en birma kattfamilj där vi gick igenom bra bit över 100 individer. De drabbas av en annan närbesläktad hjärtsjukdom som kallas för restriktiv kardiomyopati. De blir inte lika tjocka i hjärtat, men hjärtat blir stelt och kan inte liksom slappna av ordentligt, och det leder då till att de utvecklar sjukdomstecken. Och det går oftast fort när de gör det, så det är en dålig prognos på de katterna. Varför är det här intressant ur komparativt syfte? Jo, därför att den här hjärtmuskelsjukdomen vet man drabbar människor. Det är beskrivet mer än 100 olika mutationer hos människor. Fenotypen, det vill säga uttrycket hos människor, hur det här ser ut, är identiskt med vad det ser ut hos katter. Humankardiologerna, de säger att många av de här gick på läkarlinjen och läste om det här, så ansåg den här sjukdomen vara någonting väldigt, väldigt konstigt som bara ploppade upp fram tills att man förstod den genetiska bakgrunden, att det är en dominant nedärvning även hos katter, men det är bara toppen på isberget av de som faktiskt utvecklar sjukdomstecken och börjar känna av det här. Tyvärr är det en sjukdom som drabbar ofta som man inte märker så mycket av förrän unga personer dör under idrottsutövning. Så det är ett tragiskt sjukdom. Det är väldigt, väldigt välspridda gener i humanpopulationen. Så det här är något som är väldigt relevant för människor. Hos katt så har man gjort, inte än så har vi fått några resultat ifrån den här genome-wide association-tekniken. Däremot har det gjort studier på olika kandidatgener. Och det är beskrivet hos Maine Coon-katt, som var en typ av långhårig katt som jag visade första kattbilden här. Mark Hittinson och Kate Mears beskrev en mutation i ett protein som heter myosin binding protein C, som är samma typ av ställe där det muterar på människor också. Om ni inte kommer ihåg exakt vad det är för någonting, så är det ett protein som i princip binder ihop myosinfilamenterna, ungefär som man binder ihop en bukett så här. Det där erbjuds det gentester, man kan skicka in genprover och få det testade på olika kommersiella labb.
tveksamt. Det är omtvistat hur bra det här verkligen är, därför att det är en väldigt stor andel av katterna som är positiva för den här mutationen i antingen hetero eller homozygota, men aldrig utvecklar sjukdomen, inte ens när de är gamla. Det finns ytterligare en gen beskriven som några danskar gjorde. Det här, den genen kan man sätta inom parentes eftersom den är nog förmodligen bara en variant. Och sen så finns det en tredje beskriven hos ragdollkatter. Vi har precis för en månad sedan lämnat in prover för att göra en sån här genome-wide association-analys utav menkonkattprover. För det microchip finns tillgänglig för katter nu också. Och vi väntar fortfarande för att få resultaten av de proverna. Sen kan vi också säga också så då att vi är just precis nu i startgroparna för att starta upp samarbetsprojekt med läkarna här i Uppsala och titta på de här olika mutationerna då, för att kunna se om man kan hitta de motsvarande mutationer hos människor. Så det håller på med patientinsamling just nu. Så att summan av kardemumman är det att jag tycker väl att om vi går tillbaka till de här sfärerna, så skulle jag nog vilja lägga till en sfär i mitten också som man skulle kunna kalla för hälsa. Och det stämmer också bättre överens med det här begreppet One Health då, som har lanserats. Dessutom, för mig då, som är hund- och kattdoktor, så tycker jag att den här typen av forskning är någonting som är en win-win situation för alla inblandade. Jag menar, vi kommer att förstå mycket, mycket bättre vad som är fel hos de här djuren. Vi kanske till och med kan rikta behandlingen på ett sätt som vi inte är i närheten av. Så det finns mer att hämta än bara gentester för oss. Medan man från människosidan då kan dra nytta av att man hittar olika mutationer. Man kan förstå sjukdomsförlopp bättre på ett sätt som vi inte har kunnat göra tidigare. Så alla inblandade vinner, både hunden och flickan. Så det var väl jag hade tänkt att säga. Tack för uppmärksamheten.